God morgon och välkomna till Högskolan i Kalmar och till vårterminens första öppna föreläsning. Jag heter Kerstin Hagman-Boström och jag är projektledare för de här öppna föreläsningarna. Idag ska vi ha en föreläsning inom temat ledarskap och företagsutveckling. Föreläsningen den kommer att hålla på i ungefär en timme. Och sen så blir det tid för lite frågor, 10 minuter ungefär. Och vi kommer vara klara framåt 9. Innan vi presenterar dagens föreläsare så skulle jag vilja påminna kommunerna där ute att ni stänger av era mikrofoner. Det finns några stycken som har dem på, tror vi. Och ni här i Kalmar, ni kan väl titta så ni har stängt av mobiltelefonerna eller satt dem på ljudlöst. Dagens föreläsning då, det är en liten fortsättning på Kina-temat. Ni som var med förra våren så hade vi ett tema med flera stycken föreläsning som handlade om Kina. Och det här blir en liten fortsättning, för idag har vi med oss professor Hans Jansson ifrån Handelshögskolan BBS här på Högskolan i Kalmar. Och du ska berätta om Yin Yang Management och andra kinesiska företagsledningsprinciper var det. Välkommen! Ja, tack så hemskt mycket. Ja, det är alltid trevligt att komma tillbaka och få berätta om kinesiskt företagande. Tidigare så pratade jag lite mer allmänt om det, men idag tänkte jag gå lite mer in på djupet och vad som skiljer just kinesiska företag, hur de manageras och hur de organiseras. Så det kan man ju också fundera kring, till exempel vi har ju företaget Fanilun som håller på att investera här i Kalmar, och min avsikt är också att ge lite mer bakgrund och kunna kanske få en förståelse för hur det företaget agerar i och har agerat. Och om det här går väl så kommer vi få hit väldigt många kinesiska företag, och de kommer ju också agera enligt de här principerna. Och varför jag då kallar det för Yin Yang Management? Jo, det finns en grundläggande princip som går igenom väldigt mycket av kinesiska människors beteende uttaget. Vad man gör för någonting, och det går tillbaks till många tusen år i tiden, och det filosofiska tänkande som ligger bakom det kinesiska samhället, och det gäller också inom företagande, så jag tänkte börja med det, och det är det som därför jag kallar det för Yin Yang, och det där ingår också det här med ansikt och andra principer som är viktiga när det gäller att tänka på när man sysslar med kinesiska företag. Ja, jag har skrivit kinesiska familjeföretag här, och det är medvetet, därför att idag den utveckling som sker i Kina och med företagen där, så har det ju under senare 10-20 åren etablerats ett antal stora multinationella företag som då kanske inte styrs lika mycket av äldre managementprinciper bland kinesiska företag, utan är mycket mer moderna och mycket mer lika våra företag. Som en slags landning utav ett modernt västländskt företag och ett klassiskt kinesiskt företag. Men för att förstå också de moderna företagen så måste man kunna de här klassiska principerna för kinesiskt företagande, för att se när storföretag agerar på ett visst sätt och på ett annat sätt. Alltså det är en besynlig blandning utav klassiskt kinesiskt och modernt västländskt. Och därför ska jag hålla mig enbart till familjeföretagen. Det ursprungliga kinesiska företaget är som mycket annat inom kinesiska samhället familjeföretagande. Och det kan man säga att det gäller här också, men i ännu högre grad i Kina, för att där har också familjen en strategisk roll i samhället, och väldigt mycket av filosofi och annat handlar om familjen och dess roll i samhället. Och man för mycket över tankar från familjen till samhällsorganisationen, till exempel hur staten ska skötas och så vidare. Så att därför är familjen väldigt viktig, och också de företag som kommer hit är ju huvudsakligen kinesiska familjeföretag med väldigt stark kinesisk prägel. Och det är de som jag kommer att hålla mig till idag. Så att det jag kommer att säga är bara delvis applicerbart när det gäller att förstå moderna kinesiska storföretag.
Det finns ju sådana också i Sverige. Vi har ju Huawei och ZTE till exempel som är inom telekomindustrin och väldigt framgångsrika. Och det var en artikel sen förra veckan i DN och andra tidningar om det här företaget då, som delvis håller på nu att ta över vissa av Ericssons marknader utomlands, framförallt i Kina. Sen har blivit en väldigt allvarlig konkurrent, men det är en annan fråga som jag kan gärna prata om i ett annat sammanhang. Det här är då vad jag kommer att säga nu, ingenting som jag hittar på själv, utan det är väldigt etablerat forskningsmässigt om hur de här kinesiska företagen fungerar. Det kom jag i kontakt med redan 1984 när jag började forska om svenska företagsverksamhet i Sydostasien. Så hade ju många av de här svenska företagen kinesiska kunder, de hade kinesiska leverantörer. Man började prata med de svenska företagarna i Singapore, i Kuala Lumpur, i Malaysia eller Jakarta då, så hade de väldigt mycket att berätta om kinesiska småföretag som de ofta hade som kunder då. Och när jag studerade där så såg jag då att de dominerade ju helt näringslivet i hela Sydostasien. Även om de var en minoritet av befolkningen, som i Filippinerna och Indonesien, så dominerade de helt företagen. Och det är de här overseas Chinese som har flytt från Kina, det flyttar från Kina olika omgångar historiskt. Så att det finns, vad man säger, jag tror det finns någon 100 miljoner kineser utomlands, när man säger, som en mycket stor grupp av kineser. Och de har också det här klassiska kinesiska beteendet då. Så att, och då kom jag också väldigt mycket i kontakt med forskning om kinesiskt företagande och så, och har också följt det sedan dess. Så det är ganska etablerat just hur det här ser ut, och det är det som jag kommer att bygga på idag. Och vi bedriver också egen forskning om det här, för att se om det här också stämmer med företagande i Kina. Så att när det öppnade upp då och det blev privat, då fick en ny chans för kinesiskt näringsliv att växa upp. Så var det spännande att se om de här företagen i Kina skulle bete sig på ungefär samma sätt som de som man hade forskat om som var utanför Kina då, som hade redan lång erfarenhet av marknadsekonomi, hur de här kinesiska företagen skulle återuppstå så att säga. Så nu hade överlevt utomlands, och det har visat sig vara så att jag tycker också att till exempel Fanny Duins beteende är väldigt klassiskt. Det känner jag igen mycket från Singapore och Malaysia, de länder där jag studerade tidigare kinesiskt företagande. Jag ska då hålla med, eller börja med de här punkterna, då börja med strategiskt tänkande, för att det är liksom det som går igen, det grundläggande grundbulten i kinesiskt företagande. Hur tänker de strategiskt? Och sen gå in hur det gestaltar sig inom planering och beslutsfattande i företagen. Och sen hur organiserar man sig? Och hur leds en kinesisk företagsledning ut? Och hur verkar de anställda? Och sen är det styrnings- och kontrollproblematiken i ett kinesiskt företag. Och jag avslutar med att summera de viktiga kulturella influenserna. Jag kommer att börja med dem redan, men sen summerar jag upp dem på slutet igen. Ja, om vi börjar då med det strategiska tänkandet, så har vi här att göra med just det harmonitänkande som är så dominerande inom kinesiskt samhälle och också som går igen i företagen då, eller hur staten styrs och så vidare. När jag var i Kina då, samma med partikongressen sist, och man läste väldigt mycket om det, så framhålls också det väldigt starkt som en princip för hur man ska ha det i kinesiska samhället. Det kommunistiska partiets filosofi också är väldigt mycket harmonitänk, social harmoni i samhället och så vidare. Så det liksom syns överallt. Och det här är en uråldrig princip, det här med yin och yang som då ligger bakom det hela. Det är en kosmologisk idé eller filosofisk förklaring till filosofisk tolkning av naturens ordning. Det går tillbaka väldigt mycket på naturens ordning. Det är, man kan se yin och yang som en växelverkande krafter eller principer i universum. Och hela tillvaron, alltså kineser ser hela tillvaron som ett samspel mellan yin och yang, mellan de två krafterna, principerna. Allt skapat innehåller då de här båda krafterna. Och de företräder olika